En Napoleonstaty i staden Rouen i Frankrike ska eventuellt ersättas med en feministprofil. Med mig i studion idag har jag Kristoffer Jarnvall och Rickard Sörman. Men vi börjar med dig, Kristoffer. Den här debatten känner vi väl igen från Sverige? Ja, verkligen inte bara från Sverige utan från USA och ganska många länder. Nu ska det tydligen bli folkomröstning då i Frankrike här. Men jag kan väl möjligen tycka så här, varför kan man inte ha båda? Man kan väl sätta upp en staty över den här feministprofilen, för det tydligen hennes bakgrund är att hon har jobbat hårt för kvinnors möjligheter till abort i Frankrike. Och hon kan väl förtjäna en staty, men det kan väl Napoleon också? De behöver inte stå på precis samma ställe, eller vad säger du, ställe, va? Men det är klart att vi känner igen det från Sverige. Här hade vi ju den här liksom hela för något år sedan när Black Lives Matter, de skulle riva i stort sett varenda staty av Linné till exempel. Gustav III låg risigt till för han hade då haft intressen i slavhandel och så vidare. Och vi har haft i USA där man har velat ta ner statyer av sydstaternas överbefälhavare under inbördeskriget, Robert E. Lee till exempel. Så att, och vi har sett det på många olika ställen nu. Mm. En omröstning, hur kommer det sluta, tror du? Ja, det vet jag faktiskt inte. Men jag tycker att det är intressant att det här alltid väcker så mycket känslor. För det gör det ofta. Och då kan man tro att det spelar väl ingen roll vilka statyer vi har. Jo, men det gör faktiskt det. Uppenbarligen, eftersom det väcker känslor. Och de här statyerna, de är ju på något sätt symboler över samhället. Samhället ställer upp saker och ger en slags materiell konsistens åt saker som är ganska subtila. Ett land, en stat, en gemenskap eller vetenskap. Vi har många statyer av Linné till exempel i Sverige. Och nu då kanske feministprofil, finns någon slags politisk vilja. Så det spelar faktiskt roll vad vi har för statyer. Och att människor blir upprörda när gamla statyer ska tas ned, det handlar ju om att de känner att någonting som har varit viktigt i samhället, som samhället kanske bygger på något sätt är på väg ut, är på väg bort, kanske ska ersättas av något annat. Mm. Och då kommer de här starka känslorna. Mm. För det har ju varit stora protester och... Men har vi sett... Det har ju framförallt varit, ursäkta om jag avbryter det, men det har ju framförallt varit protester till exempel i Sverige och i USA mot de statyer som finns. Som har redan suttit uppe. Man skulle ju riva Linné-statyer i Uppsala till exempel. Mm. Jag vet inte hur seriöst det var, men några vill göra det. Och vi har ju många kungastatyer också här i Sverige. Mm. Och då blir det en del av liksom en allmän protestvåg mot vårt traditionella samhälle, mot våra symboliska... Alltså historiska symboler. Mm. Och då väcker det känslor hos många människor. För de här symbolerna är viktiga. Mm. De är verkligen viktiga. De säger någonting om vad vi tycker att vi vill ställa ut och liksom göra till symboler av oss själva. Mm. Så det finns en rädsla bland folk att man river bort det gamla och ersätter det? Jo, men det gör det ju naturligtvis. Och det är som Rickard säger att när regimer byts ut, då river man också statyerna. Sen finns det de, till exempel socialdemokraten Göran Greider, som har sagt att varför ska man riva statyer? Han menar att det är en del av vårt förflutna. Däremot kan man ju förse dem en kommentar i så fall. Jag har ett exempel från Afrika till exempel. De vita har styrt sedan 1800-talet och under lång tid i Namibia, som en gång i tiden var en tysk koloni. Där hade man en staty av en så kallad skyddsryttare som då var en del av Namibias krigsmakt före första världskriget. Den här statyn stod tydligt uppställd mitt i stan, huvudstaden Windhoek. Och det väckte naturligtvis stack i ögonen på den svarta befolkningen som inte hade samma positiva minnen av förklarliga skäl. Men då slöt de med en kompromiss. Man sa nej, men vi flyttar den. Och så flyttar man in den på det gamla fortet istället. Mm. Och så kan man göra. Man måste ju inte riva allting. Nej. Men finns det någon speciell kritik mot just Napoleon Bonaparte i det här fallet? Just i det här fallet vet jag inte riktigt. Men han är väl verkligen
sinnebilden av det, liksom den erövrarkonungen. För det finns ju många statyer av gamla kungar. Mm. Och det är klart att det har varit ett sätt för centralmakten, för staten, att visa för de som bodde där ute i de olika städerna att här är det den franska staten som bestämmer och så vidare. Mm. Allt det där som vänstern brukar prata om, det är ju sant till viss del. Att det har handlat om att manifestera makt. Men det är också så att de här statyerna, och inte bara konungastatyer, visar på något storslaget. Någonting vackert. Idén om ett land. Idén om att man kan besegra fiender. Idén om att vi tillsammans samlas för att gemensamt kämpa för någonting. Så att man ska inte bara se det här med makt och patriarkala, utan det finns också någonting vackert i det här. Mm. Ja, vi får se hur den här omröstningen slutar. Tack så jättemycket båda två. Mm. Tack. Och tack för att ni tittade på Riks. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.